Att lägga förlossningsepidural, det är ju bland det mest tacksamma vi kan göra som narkosläkare. Därför att det blir en sån fin effekt och det betyder så hemskt mycket för den som ligger och har väldigt ont. Jag ska förklara hur ni kan göra den säker och lättanvänd men fortfarande effektiv. Precis den sortens vård som du vill ge dina patienter. Det här är alltså en vanlig behandling på oftast helt friska patienter i oftast ett helt normalt fysiologiskt förlopp. Så självklart, vi ska ha en smärtlindrande effekt, men den ska också vara säker. Vi vill inte ha någon total spinal, vi vill inte ha några toxiska reaktioner, vi vill inte ha någon förväxling där man sprutar in andra konstiga saker i ryggen på friska kvinnor. Den ska vara biverkningsfri, alltså vi ska minimera biverkningarna på mor och barn. Och på mamman då tänker jag mest på cirkulatorisk påverkan, klåda, motorblockad. När det gäller barnet är det ju liksom svårare att se biverkningar och där får man ju gå till det sunda förnuftet. Vi ska ge så låga doser som möjligt, vi ska inte överdosera. Och sen så ska det vara enkelt, det ska minimera arbetsbördan, det ska vara lättarbetat. Det första jag vill att ni ska tänka på det är att ni ska vara säkra på katheterns läge. Ni ska identifiera eller utesluta ett intratekalt eller intravasalt läge av epiduralkatetern. Man måste testa katetern på något sätt och göra sig säker på att den har hamnat på rätt ställe. Och om man testar med läkemedel så ska ju den dosen i sig inte ge en farlig blockad eller effekt. Och det finns flera fall i Sverige beskrivna där testdos plus bolusdos har gett en total spinal med allvarliga sekveler. Och det vill man inte vara med om. Så när det gäller det intravasala läget då är det framförallt aspirera. Det går snabbt och det är lätt. Om man använder en flerhålskateter och aspirerar så om det kommer blod så ligger den intravasalt. Det är inte mycket mer med det. Vill man skärpa det så kan man använda Shas-test. Då tittar man på vätskepelaren och på den lilla bubblan av vätska som man har högst upp. Och den använder man när epiduralen läggs och innan den är fasttejpad. Och håller man upp kateten så ska vätskan sjunka in. Och håller man ner katetern så ska vätskan komma upp lite grann. Och då visar det på att ni har ett fritt flöde i katetern. Och då kan ni lite säkrare på att er aspirationstest har funkat. Tänkte jag prata också om testdosen. Hur kan man liksom ge någon testdos som detekterar ett intravasalt läge? Man har en hypotes om att 15 mikrogram adrenalin intravenös skulle ge en hjärtfrekvensökning på 10 slag per minut inom en minut. Då ska man inte ge den vid värk. Man måste ha noggrann monitorering och ha koll på hjärtfrekvensen på mamman. Kritiken är det kontrainducerat vid preeklampsi. Djurstudier har visat ett sänkt uterint blodflöde om man ger adrenalin. Så det vill man kanske inte riktigt ha. Sen har man testat också kliniskt. Norris menar jag. Han hittade falskt positiva svar i 87% av de mammor han testade. Layton, han jämförde prospektivt 15 mikrogram adrenalin med natriumklorid och hittade ingen skillnad i ökning i hjärtfrekvens. Så att slutsatsen är strunta i adrenalininnehållande testdos därför att det är osäkert och i vissa fall är det till och med olämpligt. Så att för det intravasala läget, lita på aspirationen och fritt flödestesten. Och skippa adrenalin. Intratekalt då. Då har man rekommenderat marka in 15 mg eller xylokain 45 mg som testdos. Men det finns ju beskrivet att de doserna har gett en blockad i sig som har krävt intubation. Så det var jag lite inne på innan. Och då tycker jag att om ni har en lagom dos lokalbedövning i er första bolusdos, då kan den fungera som testdos. Vad är fördelen? Jo, men fördelen är att ni slipper olika blandningar så ni reducerar risken för förväxling. Så att säga att ni har en läkemedelsblandning som innehåller markain 0,625 mg per milliliter med någon opioid. Och då blir ju, om man ger 10-12 ml av det som är en ganska vanlig startbolusdos, då ger ni 6,25-7,5 mg lokalbedövning. Då får man en ganska fin bedövning till brösthöjd. Mamma säger, åh vad varmt och skönt det blev.
Men man behöver inte få någon cirkulatorisk motorisk kollaps för det. Utan man får en liksom signal om att nej, men oj, oj, det här, så snabbt ska ju inte smärtlindringen komma. Så att så länge man har en rimlig koncentration på sin första statbolus, så rekommenderar jag att ni använder det istället för någon annan testdos.